Jag heter Thomas Dahlgren och jobbar som forskare på Göteborgs universitet. Jag blev forskare för jag tyckte att det var väldigt spännande att hålla på med biologi och marinbiologi på heltid. Och jag tyckte det fanns spännande utmaningar inom forskningsyrket. Det jag forskar på det är artdiversitet och vilka arter som lever i havet och speciellt då vilka havsborstmaskar som man hittar på havsbotten. Vi hittar nya arter, inte bara långt ute i havet utan även här utanför Göteborg. För 250 år sedan så satte Linné sina lärjungar på ostindiefarare som avgick härifrån och seglade ut i världen. Just för att samla in material och samla in djur och växter som han sen tillsammans med lärjungarna beskrev då och satte namn på. Vi jobbar ungefär på samma sätt faktiskt. Det är långt ifrån så att allting redan är upptäckt och beskrivet. Utan vi beskriver nya arter, vi är ute på fartyg och samlar material och kommer tillbaka till våra laboratorier och sitter och beskriver dem, hittar på namn, ger dem namn. Det där arbetet är långt ifrån färdigt och framförallt i djuphaven så finns det otroligt mycket kvar att upptäcka. Halva jordens yta består av djuphavsbotten där vi inte ens har kartor och än mindre känner de arter som lever på de här bottnarna. Då kom jag upp sist tillbaka ifrån en expedition till centrala Stilla havet. Vi har undersökt bottnarna på 4000 meters djup, ungefär mitt emellan Mexiko och Hawaii. Och det är helt outforskade områden. Vi har hittat nya undervattensberg och vi har hittat en väldigt massa nya arter på havsbotten. Och anledningen till att vi gör det här är de här sakerna. Det här är en polymetallisk nodul. Här finns framtidens stora resurser vad gäller de metaller som man behöver i till exempel plattskärmar och mobiltelefoner. Sånt som vi tror vi kommer behöva mycket av i framtiden. Och såna här finns det jättegott om på de här bottnarna. De täcker bottnarna och vi är där för att kartlägga bottnarna på liv då för att kanske kunna uttala oss om i framtiden om vad som skulle hända med det här om man började eller när man börjar plocka upp de här nodulerna. Framtiden för biologer tror jag är ganska ljus. Det finns ett rätt stort behov av folk som kan namn på organismer och som artkunskap är någonting som jag ser saknas faktiskt i samhället. Människor som vet vad olika djur heter, det taxonomi kallas det och det är någonting som jag tror man skulle kunna satsa på och göra sig en karriär utav.